På den här arenan i Sarajevo avgjordes vinter-OS 1984 och nu ska det avgöras vem som går vidare till playoff till Europa League. 2-1 blev det som bekant på hemmaplan och Bosse Nilsson får tala om hur man ska göra för att gå vidare. Ja, det blir klart tufft va? Men trots allt så leder vi matchen. Det är klart man skulle kunna önska att vi hade gjort 3-1 eller vi kanske hade hållit nollan. Sparkat ut bollen när Henrik var skadad innan vi kunde gjort bytet. Men det får vi ju se till att reparera här nu ändå. Va? Men de ska göra mål på oss. De kommer att anfalla lite mer. Det blir inte så lågt spel som de hade på Olympia. Det inbjuder till lite kontringsspel. Jag hoppas att vi kan ha några omställningar. Vi lyckades faktiskt ganska bra uppe på Söderstadion med vårt omställningsspel. Och det finns nog möjlighet att vi kan få något sånt igen. Det är inte direkt den första Europamatchen du spelar. Hur gör man för att vinna en sån här match? Ja, just den här matchen så blir det väl nya omständigheterna som det är lite grann med laget. Att vi har både avstängningar och lite skador som gör att vi får röra om lite grann i uppställningen. Vi har ett 2-1 läge, en 2-1 vinst från hemmaplan att gå på lite grann. Så att om man säger efter halva spelet och första matchen så har vi lite fördel. Det gäller väl att vara lite kloka, inte för försiktiga, men ändå att vi spelar disciplinerat. Att vi vårdar bollen, tar vara på de lägena som kommer upp. Vi kommer få någon målchans, så det gäller liksom att försöka ta tillvara på den. Vågar ni gå på ett 0-0-resultat? Nej, jag tycker nog inte att man ska försöka gå på 0-0. Det känns ganska riskabelt att på något sätt bjuda in dem i ett sånt läge, och det tycker jag nog inte att vi ska, utan målsättningen är att vi ska göra ett mål och som jag sa innan, ta tillvara på de målchanserna som dyker upp.